med kvantfysiska glasögon är en bok som toppar försäljningslistan. Författarna hävdar bland annat att sjukdomar inte finns. Och att sjukdomar bara är inbildning. Är det så? Ja, jag skulle vilja ta det ännu längre och säga att hypokondri är inbildning. Ja, hur menar du då? Nej, men alltså, de flesta sjukdomar sitter ju faktiskt bara i huvudet. Det är så? Ja, det är... hjärnhinneinflammation till exempel. Ja. Men litar du inte på läkarvetenskapen? Alltså? Det är en intressant fråga. Mm. Nämligen för att jag har ju då läst detta litterära verk här. Mm. Och jag skulle nog istället vilja rekommendera folk att istället läsa matematikern, filosofen och onanisten Walter von Kuselbergs avhandling från 1726. Mm. Vad står det i den? Inbildningen är den bästa huvudkudden, heter den. Fantastiskt, målande beskrivet, fakta, noga uppdelade i olika kapitel. Jag ska inte avslöja för mycket om handlingen, men det är i alla fall den låghalta prästen som är mördaren. Men, jag ska fråga oss följande. Vad har denna bok att tillföra mänskligheten, förutom att ställa till debatter och bråk och språk äktenskap? Ja, för att citera Bibeln. Du ska älska din nästa som den förra. Och du, den som gräver en grop åt andra ska ha 200 kronor i timmen. Ja. Står det verkligen i Bibeln? Det kan inte stå i Bibeln. Ja, jo, men det gör det. Var i Bibeln står det någonstans? Ja, men alltså, jag bara säger, vad jag menar, detta med inbildning. Det är ju inget... Var kommer ordet inbildning ifrån? Var kommer ordet inbildning ifrån? Ja, det kommer ifrån över 26 000 år gamla skrifter inskrivna i bergsväggarna så här. Ja. Och därför, det är ingenting nytt. Det har pågått i flera tusen år. Om man tittar nu på Håkan Hellström, han tror att han kan sjunga till exempel. I häromdagen så vaknade jag upp och trodde att det var en sån här, vad heter det, som på amerikansk Afrika på steppen, sån här, en gnu. En gnu, jag trodde det var en gnu, så jag tänkte, vad fan är alla de andra? Fan, jag är ju flockdjur, för fan. Ja. Och så då i så låg det bredvid mig, låg en stor, äcklig sån här jävla krokodil. Ja. Så, ja, det var min frus, det var ingen inbildning. Ja. Så, titta på Måns Möller, han tror att han är glad. Det kan man inte vara med den jävla garnityren. Jag menar, du menar att han inbillar sig att han är glad? Han inbillar sig. Men han är inte glad igen. Han är inte glad. Björn Ranelid, han säger att han är ödmjuk och lite lågmäld. Inbildning, ja, min själv. Så du menar att vi inbillar oss en massa vi saker hela tiden? Vi inbillar oss en massa saker hela tiden. Josefin, hon inbillar sig att jag tycker att det är skönt när vi ligger med varandra. Det tycker jag inte alls. Nej, det tycker du inte. Nej, det tycker jag inte. Jag är dansfäll. Men var kommer det? Varför inbillar vi oss det här? Ligga med Josefin, det är som att ligga, det är som att gå in på Sjöhistoriska riksmuseet. Fan, det är tomt, det kan inte kosta 40 kronor. Men du, vilka sjukdomar är du räddast för att få? Det beror sig på, det finns ju farliga sjukdomar som... tankeförvirring och så vidare. Jag sysslar ju med alternativmedicin. Va? Ja. Man kommer, man vet inte var man ska vända sig. Man är öjd i mössan, man är förvirrad. Man har ångest. Vem är jag? Var ska jag? Vem är jag? Hallå? Jag vet ingenting. Nej. Läkaren säger ingenting. Han sitter och skriver. Man får ta lite rohypnol. Kom tillbaka nästa vecka. Man gör inte så mot en människa, Anders. Nej. Man måste mata människan. Här kommer Robin. Han har problem, det ser vi, va? Han ser ut som en, herregud, som en jävla getabock. Ögonen hänger som en blodhund. Han har vitaminbrist, proteinbrist, magnesiumbrist. Han har tankebrister överhuvudtaget. Han behöver en handpåläggning helt enkelt. Ja. Vad gör vi? Vi ser här, har vi på bröstet. Ja. Vi öppnar upp. Här ser vi, här fattas en... Åh gud, du har en massa prickar på bröstet. Har du röda hund eller? Du kan se. Jag lägger handen. Jag tänker, nu ska det onda bort i Robins kropp. Nu ska det försvinna. Nu ska det... Koncentrera dig. Nu fick jag ett epileptiskt anfall. Men, det är ingenting till behandlingen, men du kan lägga 5000 kronor. Vad är dina bästa huskurer på alternativmedicin? Min bästa huskur? Ja, just det. Men du, vilka sjukdomar har du inbillat att du har haft en gång? Okej, here we go. Vad ska du säga? Ja, vilka sjukdomar är det? Som kirurg. Ja. Kirurgs, så kan jag säga att den här bok, den sätter verkligen fingret på den svenska rumpen. Okay. Jag tycker faktiskt det. Men,
Den tar inte upp de vanliga sjukdomar som mina patienter påstår att de har. Nej, okej. Okay. Vilka är det då? De har problem med höftlederna. Okay. De har verk i koten 4, 5 och 3. Bara köra hem. Vi har till exempel sjukdomar som blåsekatar, strupekatar. Vi har magekatar, stilegitar och lilla vicka vire. Vi har alla dessa sjukdomar som fyller på vatten. Vi har alla inflammationer. Ja, inflammationer. De kommer att ha inflammation. Inflammationer i blindetarmen, tjocktarmen, ja, fingertarmen, bälterus, ja, hjältebrand och ljumskebrock och pungebrock och pung. Men du, hur opererar man bort en blindtarm? Jag har alltid undrat det. Hur opererar man bort en blindtarm? Det kan jag förklara för dig. Häromdagen jag hade en man som hade blindtarm, inflammation. Han var inbänkt. Han trodde att han var anorektiker. Han vägde 244 kilo. Jag fick den här buk, jag skulle sprätta med pinsetten. Jag började bläddra. Jag fick ta kaffepaus. Jag fick lägga lite en bokmärke så jag kunde hitta tillbaka igen. Han inbillade sig att han var smal. Han var inte smal. Den vanligaste sjukdomen, folk kommer till min avdelning. De säger att de har problem med sån här, vad heter det, sån här, vad heter det, sån här med naglarna? Med nagelfil eller? Nej, det är nagelfil. När man har nageltrångs. Nagelträngs. De tränger en nagel. Nageltrång. Ja, nagelträng. Nageltrång. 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 Det här jävla språk. Nageltrång.